Hej Malin, vi har precis spelat in ett avsnitt av Lördagsfika med Malin och Erika. Och vi har fått snacka jättemycket om diabetes. Eller jag har fått snacka jättemycket om diabetes. Utifrån att när ni ser det här. Jag vet inte exakt när ni kommer se det här. Men skitsamma. Det som är att den 14 november så är det ju världsdiabetesdagen. Och vi tänkte passa på att ändå få dela lite mer historier om hur det är att leva med typ 1-diabetes. Så när ni ser det här avsnittet på lördag eller hör det här avsnittet på lördag så får ni en rätt häftig inblick i hur mitt liv kan se ut med den här kroniska sjukdomen. Ja, och hur har det Jättebra. varit för dig, Malin, att få lyssna Ja, på det men här? fantastiskt. Det gav mig en otroligt fin inblick i, precis som du sa också och säger i avsnittet, att det finns ju så mycket statistik och forskning och sådär och människor som man vet lever med diabetes, men det är väldigt sällan som man får en inblick, en personlig inblick i hur det är att leva med den sortens diabetes som du har. Och för mig så var det både berörande och imponerande och väldigt, väldigt lärorikt också. Det här blir jättebra. Så lyssna på det här avsnittet när det Ja, kommer men på lördag. gör det. Ja. Ta hand om er. Det ska bli nice att få höra era tankar. Hej då! Hejdå!